Ja. Jo, må vi gå. Har det hänt något sen i förrgår? Vet jag inte direkt. Nej, jag vet inte heller. Pågår ett folklivsprojekt i alla fall fortfarande? Det tror jag, jag har det intrycket. Det har nog inte stannat av, verkar det så. Det verkar inte färdigt än, nej. Ja, det är fredag, va? Den andra. 2 februari, ja. Andra. Den andra, 2024. Jag minns annan, alltså. Fredag är det. Det är det. Ja. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja. Ja, kära vänner. Sitter vi igen, ja. Det händer lite grejer, det gör det ju alltså. Men inte bara vi som sitter så, utan Håkan Bergmark har suttit ner med Douglas McGregor. Ja, det var ju trevligt. Han och Bejerstrand, va, och Östen Rönne där. Rönne också. Han hade väl lite ord med Expo, så. Ja, Expo var lite... Ja, lite missflytt. De fick lite uppmärksamhet om Expo, så kan man säga. Ja, precis. Ja. Man undrar vad det kan bero. Han nämner det lite grann för McGregor också. Ja. Negativ press nu. Ja. Det är ju väldigt speciellt där, får man ju säga. Ja. Det kallar man göra. Jag vet inte, de pratade lite på slutet där också om att välja då, och val då, och sådana här saker. Då. Men jag saknar hela tiden det, alltid jämnt, så fort det pratas om det här med politiska val och sånt. Och det här mekanikerna. Ja. Men alla förstår ju ändå det här. Jag är helt övertygad om att McGregor känner till det där med att ekonomin styr. Ja, men det tror jag han känner till. Ja, och jag tycker faktiskt Bergmark borde känna till det också. Men det kommer liksom... Det kanske är meningen. Så kan det vara. Så kan det absolut vara. Man kan säga så här att Douglas McGregor har en högre abstrakt förmåga att göra analyser än många andra människor. Det kan vi väl se som. Det håller jag nog med om. Det verkar vara så, ja. Skulle till och med kunna säga att han gör nog bättre analyser än vad jag gör om många saker. Det är helt övertygad. Faktiskt. Men igen, så här är ett trevligt samtal ändå. Och Bergman tog upp det också, för McGregor hade ju nämnt sist att han tyckte svenska var cheap. Och att de är ju så auktoritetstroende och lyssnar på regeringen. Och Bergman håller med, och det gör jag också, så det är absolut inte det. Men det är ju faktiskt inte det bara svenska, det är det. Men vi är extrema här uppe på det. Ja, men jag tror att det ska nog vara så att man ska så vända sig mot ett publikt segment som man kan hantera strategiskt, analytiskt. Fördelaktigt, ja. Men så kanske. Och det är ju klart att om man säger att Paretos principer ska gälla då, så då får det ju bli lite som, det kanske inte blir så jävla mycket med monetär mekanik helt enkelt. Inte än på tåg, nej. Det är ju inte så svårt egentligen att tänka sig att det kan nog vara så, eftersom det får ju rullas upp baklänge, så monetär mekaniken sitter längst i. Om det nu är grunden. Då kommer det ju sist i uppnystningen. Ja, men så är det ju. Och någon kan ju ha tagit fasta på det, menar jag då. Det ska man inte utsluta, tror jag. Nej. Faktiskt inte. Du, jag slog mig här en stund sedan att här religionerna måste man väl ha med sig också, va? Du kan ju inte bara liksom lägga ner dem och så. Nej, då hamnar ju jävla massa människor i limbo, och det måste man ta hänsyn till. Man måste nästan säga så här att man måste se till att man kunde ta tillbaka de religionerna, om man säger så, ifrån den djupa staten. Ja,
Jag tror att en av de stora religionerna, jag tror att det är katolicismen. Det är det absolut. Ja, det är rätt många sådana. Hyfsat många. Mm. Faktiskt. Jag är inte riktigt hemma på siffrorna, men jag tror att kristendomen med katolikerna då är den största religionen. Nej, men det är också. Alltså. Ja, jag ska inte svära på det. Jag tror att det är lite grann kanske. Mm. Det är lite religionssiffror. Ja. Sen tycker jag, det är märkligt det här med religioner. Alltså religioner som inte innehåller gudar, det är svårt att se det som religioner. Det är ju mer livsfilosofier då. Ja, lite grann. Ja, och det här med politiserad religion ska vi bara inte tala om. Nej, då har vi ju Mellanöstern direkt. Ja, precis. Alltså, och det är inget bra. Ja, och antisemitismen. Antisemitismen kommer vi få här uppe som belysande exempel. Det tror jag. Ja, det är ganska bra. Det gör det. Och det är intressant att se då att SVT till exempel har ju samiska nyheter nu stående. Det är ett fast inslag jämt. Så har det inte alltid varit. Nej. Vad kan det vara på? Jag vet inte. Inte jag. Ja. Konstigt det där med religioner och sånt. Det är konstigt på dem. Så länge man inte förstår att hela namnet på spelet är kontroll. Och är det något verktyg som är bra för att kontrollera stora folksamlingar för folkgrupper så är religion inte dåligt alltså. Ja. Genus är en rätt hyfsad indelning också. Allting funkar ju. För det problemet med det här med indelningar är, det är ju att vi som individer behöver sällan uppmuntras för att ansluta oss till lite indelningar. Det där gör vi så glatt och villigt och fritt. Det är väldigt få människor som ser sig som bara människor och inte mycket mer. Nej, men lite så va? Det finns ju en och annan som identifierar sig med sin yrkesroll till och med. Det finns två har jag hört, men sen kan det inte så. Ja, vi säger som vanligt, först av allt säger vi tack för att ni är vad ni är i den här tiden. I verkligheten, nuet alltså. Och tack för gåvor på Swish och på Patreon och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegram-tjänsten. Ja, i Texas. I Texas händer det. Ja, guvernören där, Greg Abbott. Han säger att det är dags för Joe Biden att sluta eller försöka spela med Putin. Ja. Och han föreslog att den sittande residenten skulle försöka efterlikna Vladimir Putin mer i sitt statsmannaskap. Och vad ska man säga? Det är ju inte många som opponerar sig mot det, det tror jag inte. Nej. Det är inte många i Texas i alla fall. Det är ju helt jävla det tycker jag. Ja. Det är nog ganska många i hela USA som instämmer med Abbott här nu. Ja. Sist jag hörde något så är 27 starten nu. Ja. Som anslutit sig då. Och Kreml och Vladimir Putin, de har ju anfört det någonstans att Ukraina ska bli avmilitariserat, det nazifierat och neutralt med Sverige som förebild. Ja. Men vi är ju inte riktigt där, tycker jag. Nej, vi är på god väg, förstår du här. När vi går med i något, omfattande, så ska vi bli avmilitariserade. Det låter ju jättekonstigt. Ja, lite grann faktiskt. Ja. Omfattande säkerhetsbrist på regementet K4 Arvidsjaur. Det är ju liksom för jävligt tydligen då. Ja, det var ju mycket brist i materielen då. Som inte kan utföra sin uppgift. Och man kan väl säga att det kommer att högst jävla olägligt sånt här nu. När våra barnhandlare står och säger att vi ska vara redo att dö med vapen i hand. Ja. För vårt land och våra värderingar. Ja, jättekonstigt faktiskt. Ja, det tror jag inte barnhandlare är helt nöjd med. Bedrövligt, säger Christer Iseby, verksamhetssäkerhetsofficer vid regementet. Och man har gjort en säkerhetsinspektion där upptäckt omfattande säkerhetsbrister på Norrlands dragonregemente K4 Arvidsjaur. Dålig utrustning, chefer som är tröttna och saknar kompetens. Ja, men det här med, vad ska de göra egentligen, de här
Det är också en bra fråga. Hur liksom ser striden ut som ska föras liksom? Mm. Mm. Men ska de stoppa atombomben med händerna och skicka till Bokstad med slangbälla? Eller vad jag vet inte riktigt hur det där fungerar längre. Jag är mer från invasionsförsvarstiden. Kan jag lite mer om fördröjningsstrid och såna grejer. Å andra sidan, vi behöver inget invasionsförsvar för Ryssland. Det är klart och tydligt visar hur kassa de är på storskaliga invasioner. Men eller hur? Ja, nu har de skott storskaliga i Ukraina i 2 år. Ja. Det vilsa inte. Ja, det skiter hela tiden. Jag vet inte fan om det där är konstigt. Mycket, mycket konstigt. Märkligt om fan. Ja, men eller hur? Alltså, att det, är det? Vet de, ja, de måste ju lära sig veta ut de där, ja. Det man tycker. Kan man konstigt tänka. Som fan alltså. Ja, men nu verkar det, de verkar ha, ja. De vill ha nya ryggsäckar, de vill ha kängor och såna här grejer. Ja. Det verkar ju jättedåligt alltså. Ja, ja, utnötta strumpor och kläder som inte isolerar. Vad fan det är. Nej. Det är ju inget kroppar och skick på den där armén vad det verkar. Nej. Du vet, utnötta strumpor alltså. Ja, det verkar jättekonstigt. Och dessutom verkar det vara på så sätt att man tar med egen utrustning då. Och jag vet inte om det är liksom själva finessen med. Kanske alla ska vara klädda lite som de vill. Liksom. Legostaten i hela ugen. Ja, det är jag. Och så har de drogproblem också. Alkoholproblem. Ja, alkohol och droger. Och så den här självklara frågan. Hur ser ni på det? Vad fan ska han svara? Toppe. Ja, det är inte, det? Självklart det är inte så bra, säger han. Ja, just, naturligtvis. Det är ungefär som någon fråga någon som har vunnit någon idrottstävling. Hur känns det? Sketkass, jag vann. Jag har tränat hela mitt liv för detta. Och nu, fy fan vad kass det är. Ja. Men inte fan. Jag har svårt för sånt där. Ja, och en ny sån här granskning ska göras senast i november i år. November, 15 november eller någonting. Då är det något. Ja, så, någon men det, vad händer om det blir likadant, eller ännu värre kanske, nästa inspektion? Ja, det. Då luktar det avmilitarisering. Det kan man lugnt säga, ja. Ja, men vad fan, har de inte ens strumpor så kan vi inte ha dem till så mycket. Nej. Nej, en armé, alltså militär utan strumpor är inte effektivt. Ja. Ja, det är speciellt inte i kyla. Mm. Det är det. Ja. Lidingö verkar som en stor syjunta i Svenska Dagbladet. Det gäller den här villan där den här dyra rackaren. Och Villa Söderås på Lidingö där. Och den här mystiske miljardären eller vad han är för någonting då. Affärsman. Ja, det fanns en lång artikel där men sen försvann den på något vis. Men det gör ingenting sådär för det är egentligen bara slutet som är lite så här, vad kan det här vara för någonting, tror jag. Jag började den här ingressen med förvaltningsassistansanstrykning. Ja. Jo, men det huset kan det vara bra kanske för några funktionärer och något slag att du ser det. Men det kan det någon. Det kan du göra. Ja, absolut. Ja, man vet ju inte. Så är det ju. Han kanske säljer till Evergrande. Jag vet ju inte. Faktiskt. Och han skriver så här. Däremot bekräftar han något annat som flera av SVDs källor uppgivit. Att det fanns planer på att göra Villa Söderås till en ambassad. Det är en möjlig potentiell köpare, säger han. Ja, det kan ju vara. Ja, man vet ju inte helt enkelt. Nej, det gör man inte. Men man vet ju att ja, men det kan nog vara. Men så kan det vara. Ja. Det är lite udda där. Tror de har grävt ut under huset? Där, eller? Aldrig i livet. Det är det enda man kan vara säker på. Ja. Din gamla kompis då? Min gamla kompis? Ja, Margot. Ja, faktiskt. Och det här är lite den kommer vi till Mellanöstern då. Mm. Det just därför. Wallström om USAs planer. Vi hade rätt alltså. Ja, det är ju det. Nu funderar ju Biden här och han har till och med gett ut ett litet direktiv där nu. Även engelsmännen. Ja.
Tidigare utrikesminister Margot Wallström, socialdemokrat, fick hård kritik efter svenska erkännande av Palestina 2014. Nu har en diskussion inletts i USA och Storbritannien om att göra detsamma. Vi hade rätt, säger Wallström till SvD. Vilket då jag skulle vilja påstå i kombination med Margots övriga uttalanden om att man kan inte ha folkomröstningar om man inte har förberett sig. Och vi förlåter er aldrig, till exempel. Vissa som ska flytta ner under en sten. Ja. Hon har ju legat i lite. Ja. Varit med länge. Så är hon 79 varst också. Är hon? Ja, det stod här i... Står det här? Stod längst ner någonstans. Ja, det missar jag faktiskt. Ja. Wallström om USAs planer. Ja. Enligt brittiske utrikesministern David Cameron överväger Storbritannien att det är han som har står med apparaten i munnen på en gris. Ja, just det. Ja. Konstigt att den kom upp där. Tänk att den kommer tillbaka. Och blär ju på tapeten igen. Ja. Ja, och enligt vederbörande då, David Cameron, så överväger alltså Storbritannien att erkänna Palestina som stat. I onsdags rapporterade nyhetssajten Axios att även USA funderar på det. Och i New York Times skriver stjärnkolumnisten Thomas Friedman om en ny Biden-doktrin som innebär ett främjande av en palestinsk stat nu. Detta välkomnas av Sveriges tidigare utrikesminister Margot Wallström som 2014 drev igenom det här svenska erkännandet som staten Palestina. Och, men hon tycker det är lite ironiskt ändå. Då sa alla att vi var för tidigt ute. Du, att det var så tidigt, tror du kan ha något samband med att någon annan... Jag tror faktiskt det. Tror jag också. Ser man samtidigt om man tänker så som händer i Syrien och så här, va? Och Majdan. Jag tror någon hade tankar redan för 10 år sedan om hur det skulle se ut idag. Ja, jag tror någon hade det faktiskt. Och det kanske inte bara var Margot. Nej. Det kan ju vara någon till. Alltså. Ja, hon behöver inte stå för den primära tanken i det här. Nej, det behöver hon inte göra. Nej. Det ska vi nog inte hålla en ansvarig för. Men del av att exekvera det är hon lika förbannad. Så är det. Och men nu när vi börjar få lite mer facit i hand så, ja, det är ju... Ja, det är tydligt. Vi hade rätt, ja. Ja. Ja... Och det här med tvåstatslösningar igen när Gaza-kriget, när Gaza ligger i ruiner och det har skapats mycket hat och hämndbegär på båda sidor. Jag tror att det blir mycket svårare att hitta en lösning på konflikten nu än 2020. Det tror jag blir mycket lättare, ja. Det är så, ja, faktiskt. Ja. Och sen det har skapats mycket hat, ja, sen 1948. Faktiskt, så tidigare än då egentligen. För det har aldrig varit något annat mål med det. Det ska vara en konflikt mot. Och hon säger ju då att de har, uppfyller de kriterierna. De har ju då ett någon slags parlament och så har de en markyta. Och så har de ett gäng människor som bor där då. En befolkning skulle man kunna säga. Som befolkar en markyta. Och problemet är ju när den här typen av institution då hamnar i delo med en institution som bygger på ett folk. Och det har ju ingen geografisk yta liksom, utan ett folk är ju en massa människor, oklart vilka människor. Svårt att definiera. Och lustigt nog så är ju Israels gränser då inte sådär gudfasta heller. Nej, det är de inte. Vad andra var. Nej, den här nuvarande form och tappning, det är inte värre i alla fall att de ska nog hålla sig till markyta fortsättningsvis. Ja, faktiskt. Och kanske de ska skita i folk och ägna sig mer åt bevakningar. Ja. Det skulle ju kunna bli. Men då blir ju själva den här... antisemitistfrågan, den blir ju lite konstig då. Den blir tjurig, ja. För de utropar ju där till den judiska staten också. Det är ju... Och judendom är en religion. Kan den judiska staten existera utan religionen judendom, tror du?
ter sig väldigt konstigt för min del. Att jag tycker det. Alltså. Det blir ju lite som att springa runt och säga att man är muslim och inte tror på koranen. Men problemet för Israel är att de vill ju inte ha någon enstatslösning. Nej. Egentligen alltså. För de fattar också att med... Att de är minoritet. Att, ja, precis. Så är det ju. Ja, det där blir ju lite konstigt. Det kan bli lite knulligt nu där. Ja. Ja. För den djupa staten. Det kan det bli, ja. Så tråkigt. Men det kan aldrig vara tanken att det skulle bli så redan för 10 år sedan. Alltså. Nej. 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 Den här motverkan har på länge som är. Och ja, det svenska erkännandet ledde till kraftiga reaktioner från Israel som kallade hem sin ambassadör och förklarade Margot Wallström som persona non grata i landet. Det tror hon själv gjordes för att avskräcka andra länder att följa Sveriges exempel. Ja, det kan man ju säga vad man vill om. Man kan också säga det som så att hon var som utrikesminister tvungen att göra det här stuntet därför att hon var just svensk och hon fanns på något vis befanns vara lämplig att göra just det här. För på något vis så tror jag vi har nämnt vid något tillfälle att Israel så sådan är liksom ett slags lås mot Afrika till då för att inte naturresurser då, strategiska råvaror ska röra sig upp till den eurasiska landsträckningen. Det ska fan inte flöda hur som helst. Nej. Hur fan ska det gå i så fall med prisbildningen och grejer? Ja visst, och inflationen då. Ja, eller du sa ju det, ja, prisökningen. Ja, visst. Ja. Konstigt alltså. Inom EU-kretsen betonades det på varje sammanträde att vi står bakom tvåstatslösningen och att vi måste engagera oss. Men det var ingen mer som gjorde något. Israel satte enormt hård press på de länder som förde en diskussion om att faktiskt följa vårt exempel. Så det vågade de inte göra helt enkelt. Nej, men nu vågar Joe Biden då närma sig det där. Ja, och engelsmän. Ja. Men fan är det som har bestämt det i England då? USA hela tiden. Drottningen. Ja, hon är ju död nu, vet du. Ja. Nej, men det är en bra fråga. Vad fan är det som bestämt då? Vad du vill ringa på det sista? Om du får välja frimäkleri eller bara drottning eller telekominfrastruktur. Vad tar du? Hallå! Nej, det är inte gudsvårt. Nej, det är det inte. Men hon har ju varit så duktig, lilla Margot faktiskt. Hon släpper ju inte undan bara med Palestina och det här. Nej, det är mer så. Hon ska in i Ukraina också. Så. Ja. Wallström påpekar att ett erkännande av en stat är inte någon belöning utan snarare en metod för att etablera diplomatiska och politiska kontakter men också för att kunna utkräva ansvar och sätta press på palestinierna och styret på Västbanken. Ja, ja, det är svårt att kräva ansvar om en stat som inte finns. Det är ju helt givet. Ja, det har mycket jobb att göra och att föryngra och förnya det palestinska styret. Ja, det kan man tänka sig om Hamas är skapat av det israeliska underrättelsetjänsten att det finns en del utrymme för förbättringar. Mm, helt klart. Och se till att det hålls val igen. Men det var redan då rädda för att anordna val för de visste att Hamas skulle få mer och mer stöd. Eftersom situationen på marken förändrades så snabbt i fel riktning. Ja, Netanyahu han vill ha en enstatslösning. Men det får man nog säga är ett over the top skytte som heter duga alltså. Men ändå är det så det kommer att bli till slut. Ja, vi får se. Ja, nej, det kan väl vara så att man kan få val. Men som sagt, vad som är hållbart. Jag sa ju tidigt att det är opraktiskt att skrota hela Israel på det. Ja. Det verkar väl. Men som sagt, i nuvarande form och tappning är det handlar om. Och man kan ju börja med att säga så här. Man ska välja mellan blod och jord alltså. Mm. När det kommer till vad man bygger en konstitution på. Och konstituera någonting på religion till att börja då. Men är väl kanske inte sådär... Nej, konstruera något sådant, en konstitution på tro. Jag menar, tro är alltså antaganden om saker man inte vet.
Jag vet, det är inte den mest stabila. Man kan säga, det, tro är väl inte det som skapar bäst rättskapacitet. Nej, när, så när, kan man absolut när man ska lösa uttrycka något. Det. Ja. Mm. Ja, ja, ska vi ha ett juridiskt system så vet inte fan om tro ska inblandat så mycket där. Ja. Mm. Och Margot säger att Benjamin Netanyahu är den värsta ledare som Israel någonsin har haft, tror jag. Och det tror jag hon tycker. Det kan hon säkert. Det tycker jag. För han säger ju trots allt Israel aldrig varit någon demokrati, utan här har djupa staten alltid bestämt. Mm. Men det behövs nya ledare på båda sidorna, både Israel och Palestina. Möjligen är läget nu så desperat att de inser att det är anledning nog att börja resonera om vägen framåt. För det kan inte fortsätta så här med så mycket lidande. Hon säger att det måste få finnas någon slags hopp inför framtiden för unga palestinier. Men också att israelerna måste få känna sig trygga i sitt land. Ja. Då kan hon bara prata om djupa staten och skuldmättnad då, så kommer vi nog dit, ska du säga. Ja. Men det gör hon inte. Man måste förstå då hur, först alltså hur djupt det som hände den 7 oktober sårade och skadade Israel. Någonting så fruktansvärt och bestialiskt. Men svaret kan inte vara att man låter så många civila, framförallt barn och kvinnor, dö till följd av det sätt man slår tillbaka på. Dödandet måste stoppas och gisslan måste släppas. Hur ska det gå till då? Det kan bara ske genom att alla goda krafter får stöd och hjälp. Alla israeler stödjer inte vad Netanyahu och högerregeringen gör, och alla palestinier stödjer inte Hamas. De flesta vill ha icke-våldslösningar och leva i fred och frihet på båda sidor. Och det är det som vi måste hitta metoder för att stödja då, säger Margot Wallström. Hon har en lång karriär som minister, EU-kommissionär och FN-sändebud. Hon har varit med. Ja, som 25-åring valdes hon in i riksdagen för Socialdemokraterna och har därefter haft topposter inom svenska regeringar, EU-kommissionen och FN. Ja, vad ska man säga? Hon har sett en massa saker. Hon vet om en massa saker. Ja. Och frågan är alltså nu, vad spelar hon för? Det är frågan. Ja. Det vet vi inte riktigt. Nej. Men jag kan säga att så här långt ser det inte så, det ser inte så käckt ut för henne. Men med det sagt så spelar man så spelar man. Då ska det inte se käckt ut för henne hela tiden. Nej. Så det... Nej. Men, ja, vi får se. Flera uppdrag som EU-kommissionär och som förste vice ordförande för kommissionen. Och FNs sändebud mot sexuellt våld under konflikter, och utrikesminister lanserade bland annat en feministisk utrikespolitik och erkände Palestina som stat. Ja, hon skulle kunna säga att hon kunde inte gjort så mycket värre i alla fall. Nej. Hon har även varit statsministerns ställföreträdare, kulturminister, socialminister, biträdande civilminister i socialdemokratiska regeringar. Idag leder den 69-åriga Wallström 69. En internationell arbetsgrupp som på uppdrag av ukrainska regeringen sammanställt material om miljöskador som kriget skapat. Hon ska presentera en plan för återuppbyggnaden av Ukraina för president Zelensky. Mm, ska hon ju. Hon slipper inte men, så ska, ja, men, ska inte han som bestämmer det? Som han som är president? Ja, är det Margot som kommer där då? Och så? Ja. Man undrar ju. Ja. Men vi får se, som har konstigt att höra. Som härom sistens så såg vi presidenten i USA som stod och skrek att ge mig det och ge mig det. Det. Ja. Ja. Det ser lite nickigt också. Alltså. Det ser lite överallt alltså. Och hon ser också lite nickigt ut. Ja, alltså Hermansson har tappat det totalt nu alltså. Otroligt. En välfärdsstat som Sverige vet allt för den bästa lösningen. Margot är en fantastisk människa. Ja. Outstanding. Vare sig hon tror på det hon representerar eller ej, så var det värt det här? Liksom, ja, det är en bra fråga. Är det värt det, Margot? Mm, men det vet ju inte vi. Alltså. Men det låter ju som att hon är på rätt spår nu, va? Ja. Det gör ju det. Det måste man ju säga. Det är bara en fråga om hur villigt det är. Ja, men sådär alltså. Men... Och
Kina hotar Kiev-regimen med negativa konsekvenser för att inkludera 14 företag på listan över internationella sponsorer av krig. Varningen förmedlades till den ukrainska sidan förra månaden vid ett möte mellan den kinesiska ambassadören i Kiev och högre tjänstemän från den ukrainska regeringen. Ja... Peking ställde inga krav eller tidsramar men angav sin position. Och den här ukrainska listan är en massa olika, det är Alibaba och gänget där. Och de, konstigt. Och häromdagen så skulle de stödja Ryssland i den här frågan också. Var det inte så de sa? Så är det. Faktiskt. Ja, var det Margot, blir hon inte arg på dem då? Det är möjligt. Om hon blir tillsagd och blir det så blir hon det. Jo, men hon, nu ska, så hon ska ju vara sån här uppbyggnads... Ja, visst, absolut. Mm. Det är klart. Och så kommer kineserna sådär. Och hotas av sig. Ja, direkt otrevliga nästan. Ja, faktiskt. Ja, man vet ju inte. Och så har vi ju den här underlivsporslinska historien, alltså. Det är ju konstigt. Och... Ja, man blir ju lite förundrad nästan över underlivsporslinet som tycker att de här människorna på Gaza där som beter sig illa. Ja, jag vet inte. Det verkar ju inte bli så populärt helt enkelt. Om vi sanktionerar då? Ja, USA inför sanktioner mot flera israeliska bosättare efter våld mot palestinska och civila och ockuperade Västbanken. Rapporterar AFP AP. Resident underlivsporslin har även utfört en verkställande order som lägger grunden för åtgärder mot attacker och terrorhandlingar på Västbanken där extremistiska bosättare har attackerat palestinier, något som eskalerat sedan kriget i Gaza bröt ut. Ja, det får man ju säga, det rullar ju rätt så dramatiskt åt, ja, något håll i alla fall. Vilket kan det vara? Ja. Är det otydligt här på något vis, tycker du? Nej, det kan jag inte påstå. Det är ganska tydligt, tycker jag. Ja, mer tydligt, mer tydligt än någonsin, så, ja. Så kan man ju säga. Man börjar tänka sig att folk börjar kunna räkna ut det här nu. Ja. Faktiskt. I alla fall se, men alltså, ja, det är ju det också, om de nu inte ens vet vad som har hänt de senaste två månaderna så är det inte lätt. Nej. Men det finns ju dem också. Ja. Som fan inte har koll på någonting. Ja, den här tokdomaren då, Jack Smith, han verkar ju ha tappat det han också. Inte bara Hermansson som tappar det och blir lack för det. Skojar lite med Hermansson där alltså. Ja. Men Jack Smith, han verkar vara skojare där. Han har aldrig framstått som annat. Och stämmer det här nu då att det inte går vidare? Election interference case against Trump. Och det verkar som att han försvunnit då på något vis från den här kalendern då. Den stod ju på någon kalender. Så den syns inte i år längre? Ingen som hittar den längre. Nej. Det bidde inte ens en tumme. Nej, det bidde ingenting. Nej. Det är ju konstigt. På andra sidan så kan vi betala nästan 1 miljard till hon. Ja, men det ska... Det går nog över det också, skulle jag säga. Faktiskt. Ja, men lite så. Va? Men det är som, jag vet inte hur det går med den här som skulle vara i mars då, där han har rätt att lägga fram när han står åtalad för att sprida konspirationsteorier. Jo, men de, jag tror att det är ordnat så, så det är faktiskt att någon annan har tänkt där, även om det är ut. Ja, någon har tänkt det. Någon har nog tänkt, så jag tror att de här riktigt jävla dryga larvprylarna, de kommer nog gå bort. Men de här som är så att säga ägnade att lägga fram bevisning och skapa förståelse i de här sammanhangen. Jag tror att de kommer liksom... De skulle kunna hänga kvar. Ja, och det handlar ju om folkbildning nu. Det handlar om de här... Den andelen av befolkningen som inte tittar på de här mysen helt enkelt. Så kan vi säga. Ja, absolut. Mm. Och i det sammanhanget är det ju så här. Alltså att varken Conny eller jag är
några särskilt roliga typer för de som inte tittar på de här. De, de tycker inte det. Alltså. Nej. Det, det är ingen, det, skrattar inte av den här typen av humor. Liksom. Nej. Jag har aldrig haft en stor umgängeskrets i mitt liv och det har inga problem med, så med den. Oh, fan, krympt. Ja, lite grann Erik, så det blir ju inte sådär... Visar land sådär. Men, nej, det, alltså det, vi måste ner på en viss nivå. Vi måste ha en viss abstrakt höjd på resonemangen och analysen. Alltså för man ska få den större bilden. Och det är ju inte så lätt för folk som är fullt upptagna med livspusslet. Och hålla reda på hela jordens geopolitiska utveckling. Nej. Men samtidigt så duger det inte heller med människor som bara bänkar sig då utan går in för att bara lyssna på andra som har låning. Alltså, allting bygger ju ändå i grund och botten på eget engagemang. Ja, ja, så är det ju så. Ja. Det... Ja. Sen, men sen är, då blir det ju frågan vad det engagemanget ska bestå i. Ja, det är ju svårt att säga. Det måste man ju veta själv som individ. För det beror ju på din livssituation, det, allt sånt här. Men en sak vet jag. Och det är att alla kan lära sig lite och prata om. Ja. Faktiskt. Det är bra alltså. Ja. Ja. Och liksom om, ja, om problemet är att inte prata om vissa saker uppe på toppen då i samhället. Då kanske lösningen är att de är på botten börjar göra det. Mm. Tills de på toppen inte kan låta bli och ta tag i det längre. Mm. Det är väl... Ja. Du, det här är konstigt alltså. Det är klart det. Unik forskningsubåt borta under domedagsglaciären. Det var mycket märkligt. Alltså. Ran. Ran? Ja, hon heter det. Ja, jo, det vet jag. Ja. Men var det en bok va, som heter Ran också? Va? Jo, det fanns det. En bok? Det fanns en bok som heter Ran också. Ja, det jag, hade, det, jag tror att det var någonting om japanska krigare. Jag kommer inte ihåg. Okay. Ja, jag det inte jag. Ja, det, men däremot så är Ran taget från nordiska... mytologier då. Mm-hmm. Ja. Och det har något med vatten att göra när man kommer ihåg. Mm. Ja, det är konstigt det där med fruset vatten och vanligt vatten. Och... Mm. Ja, det är lite som att leta efter en nål i en höstack men utan att ens veta vad höstacken är. Säger Anna Wollin, projektledare och professor vid Göteborgs universitet i ett pressmeddelande. Ja, farkosten ägs av Göteborgs universitet och är en av tre slag i världen som används för forskning och kunskap om glaciärer. Undervattensfarkosten har använts flertalet gånger i Antarktis, främst vid Thwaites glaciär eller Domedagsglaciären som den också kallas. Ja, har den med miljön eller klimatet att göra den där? När den smälter då är det... Ja, det är något sånt där, för den ligger tydligen där och bromsar upp. En stor is ja, just det. Ja. Mm. Och jag menar om den ja, det är en klimatgrej alltså där. Ja, siffrorna vi får om det där är att om det där skiter sig och då så, blir det ja, det blir i alla fall 80 cm vattenhöjning. Centimeter. Ja, centimeter. Ja. Ran är 7 meter lång och har kapacitet att utföra långa uppdrag under is. När ran dykt under ja 200-500 meter tjock is har farkosten ingen kontakt med forskningsfartyget som samlar in datan. Det data vi får från RAN är världsunika och av stort värde för internationell forskning, eller klimatforskning först och främst då antar jag. Mm. Passande nog. Ja. Mm. How dare you disappear kunde man ju säga. Om det här. How dare you? How dare you disappear? How dare you? How dare you melt? Ja, det var lite grann som hon sa på X22 där. How dare you criticize? Ja, hur vågar du kritisera oss, den djupa staten? How dare you? How dare you? Ja, ja konstigt alltså. Ja. Under helgens sista dyk gick någonting fel i expeditionen. Farkosten dök inte upp vid den programmerade mötesplatsen efter en större sökinsats utan resultat letar forskningsteamet nu en ersättare. RAN har varit i bruk i 5 år och inköpet finansierades 2015 med 38 miljoner kronor av Knut och Alice Wallenbergs stiftelse. Så
Konstigt. Mycket, mycket märkligt. Ja. Faktiskt. Det som är märkligt är att det överhuvudtaget står det. Ja, det är väl inte så märkligt tycker jag nu. För att vid det här laget så får man nästan när Margot gör såna här saker. Mm, vi sitter och talar om vad som egentligen borde rimligtvis vara en grund. Va? Och det, så mycket kan man ju säga också. De flesta fattar ju liksom att den konstitutionella grunden, det ska vara grunden. Då, så att säga, det är bra om det är markyta. Markyta har en tendens att leva längre än människan. Så det är en bra grej, bara där alltså. Ja. Och dessutom flyttar det inte lika mycket som människor. Nej, det kan hända och då blir det jobbigt, men det är som det är. Ja. Fram till dess så ligger det länge om man jämför med människor. Men då blir det ju som sagt väldigt stora problem när man ska så att säga, hålla på med djupa statens spel, om det inte får finnas sådana här. Ja, för det är ju egentligen bara ett par länder som har, bara två är mera kända då, som har haft den här fina blodsdetaljen då som grund för sin konstitution, eller vad vi ska kalla statsbilden. Ja, så då. Ja, Israel är en då. Och de är nationella sionister då, alltså stambegrepp och sionister. Mm. Ja, nazi alltså. Och inte för att göra någon liknelse, men nej, det låter misstänkt likt någonting annat. Det gjorde faktiskt, det låter misstänkt likt nationalsocialisterna. Smeknamn. Ja, hur blev det sådär? Ja, det har jag alltid undrat faktiskt. Hur fan nationalsocialisterna alltså, kunde bli national namn? Är ju lika fel där, det är ju det vi snackar. Alltså. Det är samma jävla korkade liksom, folkstamsbegrepp då. Ja, som ingen vet vad det är för någonting. Och sen är de dessutom socialister. Socialister, men det blev de nazi då liksom. Ja, de är högerkanten, högersocialister. Ja. Ja. Alla dessa jävla ismer och skit, herregud, hur svårt ska det gå? Ja. Hur jävla svårt ska det gå? Ja, det känns alltså som att optiken är liksom, den är ganska from. Mild. Ja, mild och fin. Ja. Sergej Lavrov hävdar att olagliga vapenleveranser har rapporterats från Finland, Sverige och Danmark avsedda för krigföring mot Ryssland. Mm. Dessa anklagelser har väckt oro på hög politisk nivå i Sverige. Och gällande möjligheten att vapnen kan hamna hos svenska gängkriminella eller som vi brukar uttrycka det då, migrerande miliser. Sådär alltså. MM-gubbar. Ja, precis alltså. Och trots det här finns det inga belägg för Lavrovs påstående i Sverige. Varken polismyndigheten eller Tullverket har uppgifter som stödjer dessa anklagelser. Nej, det kanske är så att de ska vara här, de där vapnen då. Lite mera bestämt att de ska vara det. Christian Lundberg från Polismyndigheten och Mattias Ragert från Tullverket förnekar kännedom om beslag av vapen med koppling till Ukraina. Det rapporterar TV-nyheterna, men det kan ju vara så att rysk underrättelsetjänst vet det ändå. Det kan ju vara att de vill mer än... Ja, men så kan det ju vara. Och man kan ju hypotetiskt tänka sig så här att om det här är ett folkbildningsprojekt så kan det här var en del i den stingoperation som går ut på att engagera eller så att säga skapa motivation för engagemang hos befolkningen. För jag har ju under många gånger påpekat hur olustigt och tråkigt det kan vara med gäng gubbar i vår ålder som aldrig har gjort något annat än att mördat liksom. De har inte lett sedan 1802. Nej, men ungefär alltså. Ja. Och de är ju liksom inte, det där är ingenting man ska ha i möblerade rum alltså. Du vill inte ha dem och knuten så vill det vara. Ja. Det är helt säkert. Ja, det är konstigt alltså. Tullverket påpekar att vapen i Sverige idag främst härstammar från Balkan samt att man ser en ökning
av konverterade gasvapen och 3D-printade. Var det inte så här med de här vapnen i Ukraina att det var inte riktigt säkert att alla alltid hamnade där de skulle, va? Nej, det enda som var säkert var alla pengarna försvann på vägen. Ja, men det var säkert. Ja, det var säkert. Ja. Och det, var, nu, det har ju alltid varit väldigt konstigt det där med Robot 70 och de här försäljningsrutterna som man har etablerat. Det har ju alltid varit väldigt märkligt. Ja. Kanske andra länder har upptäckt att det har varit märkligt. Kanske man ska uppmärksamma den svenska befolkningen på att udda kan bli jämnt alltså. Mm. Mm. Visst. Det tror du det? Ja. Visst, ja, jag tror också det faktiskt. Ja. Det är ju, vad ska man säga? Det är ju oförtjänt. Så mycket kan man säga. Ja. Frågan om vapen från Ukraina har tidigare diskuterats inom svensk politik. Tobias Andersson från Sverigedemokraterna har uttryckt oro för att militärt materiel till Ukraina kan hamna i fel händer och förespråkar åtgärder för att förhindra att sådana vapen når Sverige. Ja. Sammantaget avvisar svenska myndigheter och experter Sergej Lavrovs påstående om att ukrainska vapen har hittat vägen till Sverige och betonar frånvaron av bevis för dessa anklagelser. Jag tänker att han bara sitter och chansar och ljuger sådär. Är inte det konstigt? Ja, typiskt. Typiskt. Typiskt honom. Ja. Men det är också typ. Helt opolitiskt. Ja, allt. Men skumt. Ja. Så han är ju också på bilden. Ja, det är ju en bildsättning. Han flinar ju inte i alla fall. Ja. Men han ser lär bestämd ut det från fan. Ja, det är konstigt alltså. Mm. Ja. Och det blir ju inte bättre av det här då just nu när Vladimir Putin vräker ur sig såna här grejer. Att Ukrainas regioner ska bli del av Ryssland till 2030, va? Men har inte Ryssland redan förlorat det här kriget? Jo, men det är ju en bit kvar till 2030. De har förlorat hela vägen. Ser inte lite grann som ut som han pantar in all sin politiska trovärdighet, han säger sådär. Ja, men vad ska han göra? Ja, jag vet inte. Han måste ju hålla sitt järngrepp. Han gör lite som Hitler alltså. Ja, det är lite Hitlerstup på honom. Ja. Det är bara mustaschen. Ja, men eller hur? Nu går det åt helvete. Tar han fram dödsmördarvapnet. Det kan du tro. Och så kallar han in barn och gravida till militär. Ja, men precis. Ja. Exakt så är det. Ja, det är det. Mm. Det är det. Ja. Eller så är det på någon annan sätt. Ja, och de ukrainska regioner som ockuperas av Tyskland ska vara fullt integrerade med Ryssland senast 2030, sa Vladimir Putin i tal på onsdagen. Ja, enligt Putin ska det, ja, konstigt alltså, ske genom utveckling i vissa nyckelområden, rapporterar Kiev Independent. I talet uppmanar Putin bland annat ryska banker att inte oroa sig över västerländska sanktioner. Det kan man ju tycka de borde ha slutat efter 2 år. De har märkt att... Ja, det har inte gått så bra liksom. Mm. Vad finns det att vara rädd för? Vi måste gå in i dessa territorier mer aktivt och arbeta där, sa Putin. Ryssland påbörjar långsiktiga planer, skriver tankesmedjan ISV i en färsk rapport. Uttalandet bör ses som ett bevis på att Ryssland har större ambitioner i området och att Putin inte ser framför sig att man kommer att lämna tillbaka något område. Och det tror jag äger nog sin riktighet alltså. Och när de skriver det här, liksom startas långsiktiga, Ryssland påbörjar långsiktiga, det är mycket möjligt att de gör så, men jag får mer intrycket att de håller på att avsluta några stycken sådana nu. Mm. Faktiskt. Ja, men så kan det. Men det är klart att nya sätts igång hela tiden. Ja. Och det verkar inte gå så bra för Intrum också. Hamnar, ja. Ja, texten, det är ju helt fantastiskt egentligen. Det är någon som blankar där och har sig alltså. Ja. Konstigt alltså, den kraftigt skuldsatta skuldindrivaren Intrum. Alltså när skuldindrivningsbolagen är så skuldsatta så de har skuldindrivare efter sig, men då är det väl som det är, eller vad fan finns det kvar att säga? Jag vet inte riktigt. Det här är ju, det är ju helt makalöst. Ja, men lite grann. Man plockar kronofogden på kronofogden. Ja. Ganska. Och Scania döms slutligen av EU-domstolen till miljardböter. Alltså de har redan satt undan för det här, så det finns ingen
ekonomisk effekt i den meningen, men det finns ju en opinionsbildningsmässig effekt i det här. Att man har hållit på med kartellbildning och betett sig illa alltså. Vilket kanske var själva poängen, men nu visste inte ägarna på Scania då, kände inte till det här. Och då håller den här frågan igen, då får ju han pressansvar, hur känns det? Ja, men den här typen av händelser givet inget positivt. Nej, det är den inte, men frågan måste ställas så man är helt säker. Ja. Ja, det är märkligt. Några tusen ton stål med dödsleverans. Ships of the world, ja, ska man hålla reda på i de här sammanhangen. Hela tiden. Det var lite signalerat kan det vara. Ja. Som sagt, ledningar. Nixon ringde till månen nu. Ja, det gjorde han ju. 1969. På Ericssons telefonen måste det vara. Det var det väl troligtvis gjort. Ja, de hade ju Hasselblad-kamera i alla fall. Ja. Undrar om det var trådlöst eller om de hade stolpar hela vägen. Ja, det är frågan alltså. Ja. Då kanske var Tele ibland, för de höll ju på med stolparna. Det gjorde de faktiskt. Ja. Ja. Det som är det absolut konstigaste med det samtalet är att det är ingen fördröjning. Nej. Men sitter de nu på öst- och västkusten och pratar med varandra i realtid, så är det fördröjning i ljudet. Men inte USA månen 69. Den tekniken vi hade 69, den måste ha varit. Jävla grym alltså. Ja. Jag ändå saknar den lite. Fan, det var gött då. Ja, konstigt alltså. Och som sagt, Rönne och Bergmark där har drar en lans för att de blir utsatta av Expo för sådana här trakasserier. Ja. Det hade lite på känn att det var det här handlade om alltså. Ja, de får gärna stångas med Expo för mig. Ja. Och Expo får gärna stångas för dem om man vill. Ja, så får vi väl se. Men det är väl tidigt, man kan väl säga så här, det är väl, vi har väl agerat ut den frågan med Expo-finansiering genom, via Daniel Sachs och Open Society. Ja. Ja, och så och så vidare. Så det är väl inte så mycket. Vad har vi sagt? Vad vi håller oss där igenom? Ja, och vi var ju rätt tidigt ute med att påstå att det här är liksom ett jävla marknadsgyckel. Och Expo var ju tidigt ute med att påstå att du var vad du nu var. om jag fick hållas så skulle vi ha en ny Mussolini här i landet inom ett par veckor, hävdade då. Om det var Lehmann eller Pohl, det kommer jag inte ihåg. Ja. Nere på Almedalen. Så det verkar ju lite segt alltså. Ja, det verkar ju. Att de inte publicerade den här TV-intervjun med, det kan jag i dagens läge förstå. Och jag kan förstå att det ser ut som det gör nu också. Och man måste nog faktiskt ge Lehmann Pohl så mycket att de måste ju ha liksom förstått det här, om inte annars med den intervjun så, alltså, även om de inte fått en enda hint någon annanstans ifrån så vill jag påstå, alltså, bara med utgångspunkt från den intervjun borde man kunna räkna ut vad det här skulle landa i liksom. Och det här är ju 10 år sedan alltså, sådär, så att det är storleksordningen. Sådär, ja. Och bedrukt. Ja, det är väl speciellt alltså. Och och när McGregor nämner skuldmättnad och Sykes-Picot-avtalet. Ja, han nämnde ju faktiskt skuldmättnad uppfattat, men Sykes-Picot att det är liksom, det gäller inte längre och det är dags för världen. Ja, men han kanske sa något att det är överskuldsatt och sådär hela världen. Det kanske han gjorde, jag lyssnade med ett öra och ja, men vi har kommit en bit i alla fall när det här, och som sagt, det där är ju jättebra, för det är ju liksom lite honoras i årets över då, lite så, och det drar ju folk då alltså, som kanske inte anstränger sig över hövan annars, så det är en väg som måste göras också. Alla vägar måste prövas. Ja,
Ja. Neokonsian. Det var en båt som skulle vara med där. Okej. Okay. Vad drog du nu då? Ingenting. Mm. Ja, de här båtarna där, det var som ska vara med här, de kom inte med där av någon anledning. Ja, jag såg den aldrig. Nej. Nej, men då låg hon med alla nio eldrören åt styrbord. Istället för babord. Ja. De skjuter åt bägge hållen. Ja, det gör ju det. Det verkar precis som att demokrater och rhinos ska liksom... Ja. Mm. Och så naturligtvis. Ja, men korruption, det är inte partibundet eller rasbundet eller religionsbundet. Det är människobundet. Mm. Ja. Och där måste det rökas ut. Så är det. Ja, det är ju naturligtvis så. Men jag undrar jag hur de... Alla de här båtarna. Alltså. Mm. Det verkar ju inte vara något elände med dem. Alltså. Det är ju en bra metod att skicka signaler. Men det tycker jag. Det är mycket historia med de många gånger. De har ju varit med både här och där. Mm. Och som sagt, du kan ju rikta kanoner på ena andra hållet. Mm. George Bush, Jeb Bush, Liz Cheney, Tom Cotton, Lindsey Graham, Henry Jackson, Joe Lieberman, John McCain, Mark Rubio, Nikki Haley, Ben Shapiro. Mm. Ja, vadå? Det är neokons. Ja, ah, okej. Okay, nu. Mm. Men jag tror neokons är infiltrerade. Det tror jag med. Ja. Yep. Mm. Faktiskt. Mm. Det gör jag fan med. Jaha, och Raoul Wallenberg, ja, och mellaneuropeiska faktiskt, och vi delar en länk där. Väldigt speciell artikeln som vi har haft med i olika sammanhang, delar av i olika föreläsningar och sådär. Mm. Ja, tyvärr har mycket av det svenska källmaterial som behövs för att lösa frågorna om Raoul Wallenbergs kontakter och verksamhet gått förlorat eller förstörts, särskilt dokument från krigstida svenska underrättelsetjänster. Jag kan tänka det som verkligen. Ja. Det enda landet som inte var direkt inblandade i kriget var det som fick mest förstört av sina underrättelsetjänster. Ja. En del av de aktuella filerna är fortfarande otillgängliga i ett antal privata arkiv, inklusive familjen Wallenbergs. Du... Ju närmare vi kommer så att säga upplösning på det, desto tydligare. Tror du någon har lagt rabarber på det där arkivet redan? Det hoppas jag verkligen. Jag tror det. Har de inte gjort det så då är det en miss i kalkylen som... Den enda som har varit inne där verkar vara den jävla Olsson, alltså Ulf Olsson. Det verkar vara han bara. Okay. I princip. Jag har inte hört talas om någon annan i alla fall. Det är dock viktigt att komma ihåg att alla de här frågorna nästan säkert skulle kunna besvaras av dokumentation som finns bevarad i ryska arkiv. Den sovjetiska utrikes- och militära underrättelsetjänsten hade en omfattande närvaro i utländska huvudstäder under kriget och rapporterade utan tvekan om alla dessa händelser i detalj. Ändå har mycket lite materiell information framkommit från ryska källor som skulle klargöra exakt vad den sovjetiska ledningen visste om Raoul Wallenberg. Olika kopplingar och hur de bedömde denna information. Detta inkluderar relevanta sovjetiska utländska underrättelserapporter från Stockholm och Budapest. Såväl som de från sovjetiska militära underrättelsetjänsten och militära kontraspionagets SMERSH. Det där SMERSH blev ju också någonting som var förekom i eller James Bond då, naturligtvis. Men det var ju de här som upprättade, det var ju de som gjorde att Sovjetunionen klarade sig, det vill säga motverkade infiltrationen av underrättelsetjänsterna. Och ja, det har ju med Vladimir Putin sagt så här efteråt att det är SMERSH som är, och SMERSH hade väl någon, ja, inte vet, du måste ju haft någon dokumentation någonstans i de här sammanhangen. Och tänkte du att Joe Biden frågade efter det? Ja. På 70-80-talet. Ja, tänker du konstigt. Just han också. Ja, ja. Väldigt konstigt alltså. Ja. Mm.
Smersh, verksamma i Ungern under åren 44-45. Ryska tjänstemän har erkänt att dessa filer innehåller information om den svenska legationen, legationens i Budapest och dess diplomaters arbete under dessa år. Nyligen avslöjade centralarkivet för det ryska försvarsministeriet information om att det förvar utnämningsanteckningar för den tyska Reichsführer SS Himmler. Detta är ett exempel på att många viktiga dokument om andra världskriget förblir inlåsta i olika ryska arkivsamlingar. Raoul Wallenbergs status som medlem av Sveriges och Europas mäktigaste affärsfamilj spelade sannolikt en avgörande roll för Stalins beslut att beordra att han häktades. Det kan man ju vara så. Den sovjetiske ledaren kan ha hoppats att Raoul skulle visa sig användbar för honom på något sätt. Kanske som på ett sätt att pressa Sverige och familjen Wallenberg efter kriget. Men i efterdyningarna av Raoul Wallenbergs arrestering av sovjetiska myndigheter fann svenska tjänstemän i både Stockholm och Budapest uppenbarligen det ändamålsenligt att ta avstånd från hans verksamhet och överge honom åt hans öde. Ja, det verkar ju vara precis som vi har sagt. Det verkar ligga något i det. Verkligen. Ja, det är klart. Får vi se om det kommer fram något. Ja. Eller om de tänker fortsätta hålla det inlåst där borta i Ryssland. Jag är helt övertygad om att de tänker göra det. Men nej, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Det var ju igår där. Och hur har det gått då? NATO, jag dröjer och Kristersson möter Orbán. Ja, det blir ju inget Orbán. Jag vet inte, jag har inte läst något om, men jag menar, det tidigaste de skulle ha möte var ju nu på måndag. Alltså. Inte med än. Men sen läste jag efter det, och först då så skulle de ta upp det på måndag, men sen läste jag någon artikel att de inte gör det. Så vi får läsa. Så vi får väl se. Vi vill nog få anledning att återkomma till det nästa vecka, misstänker jag. Men vi håller lite på stalltipset, alltså att Sverige ska vara ett föregångsland för Ukraina. Vi tror nog faktiskt på Putin. Och vi tror att det här huset på Lidingö finns som en del i den ekvationen. Inte alls så möjligt. Nej. Och i de här sammanhangen kan man väl säga att Stalin där. Han på något vis. Ja, han hade ju en villa där på. En villa som inte var för gas. Nej, men precis. Så är det ju. Och dessutom nu så fick vi ju signaler här, var det veckan eller förra veckan, om att ryssarna vill ha tillbaka sina ikoner. De har velat länge i för sig, men de har inte sagt så mycket om det. Nu vill de ha det. Ja, nu säger de att de vet det. Så. Tänk om de tagit reda på var de ligger eller finns. Eller? Så. Då blir det lättare för dem att kräva tillbaka. Om man vet var de finns. Ja, och i Svenska Dagbladet igår då, USA kan erkänna Palestina efter kriget. Ja. Om det inte finns någon Palestina kvar efter kriget då? Ja, jag vet inte. Eller Palestina. Axios kommer och säger att USA är beredd att erkänna dem. Så. Jag vet inte. Nej, vi får se hur fan man spelar lite. Faktiskt. Ja, men det är ju svårt att ha den här judiska staten alltså. Ja, den är ett jävla otyg helt enkelt. Alltså det där med teokratier och... Det är lite som sametinget. Det är lite som sametinget faktiskt, ja. Det har sina liknelser, det har det. Av någon konstig anledning. Faktiskt. Ja. Faktiskt, det är ju konstigt alltså. Det verkar som att det inte är... Det är den djupa staten som bestämmer helt enkelt. Du har alltid bestämt. Ja, ska man få ihop det pusslet så har man inte med djupa staten som en pusselbit så kommer man aldrig. För då saknar man hörnerna. Ja. Och ramverket. Ja. Och du får aldrig ordning på bilden. Det är så.
faktiskt alltså. Ja. Och våran djupa staten i dem, det kan man ju lära sig att argumentera för och prata med folk om. Mm. Det är alltså företag helt enkelt som samverkar globalt på alla andras bekostnad. Och givetvis det är samma små grupper som äger hela kitten. Det tror jag de har hållit på i evighet och samlat på sig för att använda sig av synergieffekter de får. Men det kan det ens vara på något annat sätt. Det finns ett territorium, det finns en befolkning och det finns en regering. Det är förutsättningen. Det är vad som krävs då för en statsbildning. Ja. Och det står ingenting, bra, om, det står ingenting om folk. Mm. Och det här är Margot Wallström som säger det. Det står befolkning, inte folk. Ja, det gör ju det. Det verkar vara människor som befolkar en yta man kan prata om. Då. Folk är ju inte liksom... Det är inte samma sak. Nej, det är inte. Det är möjligt om du använder ordet folk som i människor, för människor och individer, då visst fanns saken också. Men varför använda ord som kan vara sådär lite, det som utgår ifrån? Jo, men om vi nu säger så här, vi är överens om att den här ytan är, det är ju det vi har att utgå ifrån på något vis. Och så den här jävla trähatsmodellen med individer som kan bytas ut hur som helst och, eller inte, eller... Mm. Hur det nu är. Ja, hur det nu är. Ja. Jo, nej, igen, vad fan ska man säga? Jag ska göra en konstruktion. Ja, man, om man säger så här då, att man håller sig på den här ytan, Samien eller Semitien eller vad det nu är. Semitlandet. Och så byter man bara ut den där befolkningen. Mm. Är det fortfarande samma då, liksom, konstitutionella grund? Om de är inte judar längre. Är det fortfarande den judiska staten då, eller? Nej, det kan ju inte vara. Men står det att det är en judisk stat i konstitutionen och så finns det inga judar i staten, då, men det verkar ju konstigt. Ja, det verkar konstigt. Ja, det verkar helt jävla bakvänt. Ja. Då får de göra om konstitutionen. Hur många judar måste det vara för det ska vara den judiska staten? Jävla bra fråga. Minst en i alla fall. Så mycket kan vi konstatera. Ja, så det är den människans stat då, det här. Ja, det och så att de andra, då... Finns det bara en jude så är det ju den människans stat. Ja, då är det den människans stat. Alltså. Ja. Jag tycker inte det där verkar så smart. Jag tycker det verkar helt idiotiskt. Men det är ju fråga om perspektiv. Det är ganska smart om man ska tjäna. Man säger det på det. Ja, ja, man ska använda det till om man ska använda det till andra saker än det man säger. Ja, men då är det ju bra grej. Det kan jag hålla med om. Ja. Men så som jag ser på världen och här i år, så jag tycker det där är ju helt idiotiskt. Men vad kan du förvänta dig? En värld där det finns kärnvapen? Ja, men det är ju så idiotiskt. Ja, men man ska inte vara så naiv som man springer runt och tror att det produceras och skapas vapen och bomber och sånt. Sen ska de aldrig användas. Mm. Och det här med folkrättsliga kriterier redan där. Hur kan man säga så? Ja, det är ett jävla sladdrande med de där orden. Oh ja. Det bygger liksom lite. Det är inte bara monetärmekanik som bygger på ord. Det är det fan inte. Ja. Det är det inte. Nej. Men det hade varit bra att få ordning på rågångarna där, kanske lite grann i konstitutionshänseende. Ja, absolut. Det kanske skulle vara en finess för det här landet, tror du det? Det är en finess för hela planeten. Ja, till och med det kanske. Ja, precis. Om vi nu ska ha nationer eller länder. Borde det inte vara kanske så att man på internationell nivå hade, så att säga, urvalskriterier för hur rättssystemet ska se ut och fungera. Kan man tycka också. Och att man ser till att inte det uppstår massa jävla varianter på det här. Alltså. Ja, hur fan skulle det se ut om naturen till exempel? Liksom, nej, men där har vi lite mindre tyngdkraft och där har vi lite mer. Nej. Ja. I grund och botten så är vi alla väldigt lika. Och det där med, även om rätt och fel är subjektivt, så... har vi inte görsvårt att komma överens om vissa saker. Nej. Som vi tycker är rätt och fel alltså. Oavsett om vi kommer på motsatta sidor. Av, ja, men så. Du, de här extravaganta herrarna. 150 kilo plus alltså. Och glasmästaren där då, till höger, Torsten Jansson. Och är då... Samsan fortfarande tror hon är med Ulrika Messing. Ja. Och hon är ju kompis med Margot och det är samma års
ja, barn då. Eller vad det var, ja, de har 55, varit kollegor länge. 55, 56, 69 ja. År. Där. Mm. Ja. Ja. Och så Leif GW, han saknar den gamla riksbankschefen. Han saknar Rosanissen. Ja, konstigt ja. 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 Och så har han Rävtorsten. Och Rävtorsten då, eller glasmästaren där, han hade ju problem med mössorna här. Aha. Ja, rävarna. Ja, jo, han hade ju, hans bolag hade ju hyrt flygplan och grejer som man hade använt då i de här sammanhanget. Ja, ja, ja. Mm. Så han satt ihop med det där. Och det här har ju offentliggjorts nu då på en utställning i Sundsvall och den med det klatschiga namnet då Sprängsundis och Skjut Stockholm. Och Sundis, det är när man, för veterinären kallas för Vetris och mat, affären kallas för Matis och hunden så, kallar för hundis, bilen för bilis, ja, det är sådär, något jävla oskikt i lokalbefolkningen senare. Då jag stötis. Ja, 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 ja. Och ja, så Spräng Sundis Skjut Stockholm heter den utställningen som går på Sundsvalls museum. Och möjligen kan ni så vara insmugna poänger där alltså. Det skulle det kunna vara för dem som har förstått nog uppfattat dem. Ja. Ja, det är en bra förutsättning alltså. Ja. Ja. Allt för att tjäna pengar och invånarna tycker det är jättebra. Ja, han skapar ju jobb och tar hand om våra barn. Ja, så länge man inte förstår vad pengar är för någonting och hur det ska hoppa så tycker man det är jättebra. Mm. Och även om man förstår vad det är så jag tycker fortfarande pengar är jättebra tillgång till. Ja. Eftersom systemet är byggt som det är. Ungerska parlamentet kommer på oppositionens uppmaning att hålla ett extrainsatt möte nu måndag. Alltså Sveriges NATO-ansökan kommer att finnas på dagordningen, rapporterar Reuters. Men det är alltså olika puckar där och ja. Vi får se. Vi får se alltså. Som jag sa, vi kommer återkomma till det nästa vecka. Helt garanterat. Ja, det är helt garanterat faktiskt. Jag tror vi kommer återkomma till Gaza också. Ja, helt säkert. Och det är Ukraina med. Möjligtvis Ukraina lite grann. Ja, lite Taiwan också. Det är inte alls möjligt. Förmodligen USA. Lite... Ja, nu när det börjar dyka upp vapen i Sverige så här då enligt Sergej Lavrov. Ja. För nu läste vi upp det här om Raoul Wallenberg så där med tanken på att... Vad stod det där för någonting då? Mm. Jo, det stod så här att det var om underrättelsetjänsterna hade... liksom verksamhet då i Stockholm. Så då, man får väl nästan anta att det är någonting som man har fortsatt med avseende på den oerhörda pålitlighet och moraliska föredömlighet som den djupa staten i Sverige alltid uppvisar. Ja, det är som räddar arslet på dem efter andra världskriget. Den förbättrade affärsmoralen. Ja, just det, precis. Ja. Och då kan ju vi se nu liksom, så här, det handlar ju om Ungern också det här. Det var i Budapest också. Det verkar ju liksom gå ihop här på något vis. Kan man lugnt säga. Det verkar ju märkligt det där alltså. Det finns ju historiska grejer. Kanske ungerska underrättelsetjänsten har haft någonting i sina arkiv också. Som Viktor Orbán känner till. Och han har ju då liksom varit, om vi ska säga, ja... Han har ju i alla fall varit on speaking terms alltså med Vladimir Putin bra länge. Ja, han. Av någon konstig anledning. Längre än Klaus Schwab. Kan det vara någonting i det här tror ni? Vad tror du på det? Ja, jag tror det. Ja, jag misstänker det också faktiskt. Faktiskt. Ja. Det behöver ju inte vara så. Men... Nej. Nej. Men det är också på tal om historia. Så här, jag såg makaronen var ju här i Sverige nu och käkade kungar. Ja. Samtidigt som bönderna är ute och härjar i hela Paris och det är ju inte bara Frankrike fan, och inte ett ord i svensk media om det. Nej. Men det är det, för de där historiska kopplingar gissa om det finns svenska historiska kopplingar till franska revolution och revolution.
Ja, jo, tack. Jag vet att du... Ja. Mm. Jo. Och nu är vi här igen. Alltså bönderna är ute där nere ibland. Och han sitter där och käkar bockel. Ja, men typ. Verkar ju gå... Ja, men typ alltså. Det är liksom den grejen. Ja, ja. Ja, ja. Ja, det var väl ändå då... Det var, men det var Sverige och Frankrike någonstans där också. Med ja, det var någonting med koloni... Det var ju med USA, tror jag. Var det den brittiska kronan på ena sidan och så var det Sverige och Frankrike igen. Något annat som var på andra sidan på något vis. Ja, det var något där jättekonstigt alltså. Små handelsplatser. Ja. Jo då, det är mycket genom historien. Ja, och det kanske om det har varit så att den här djupa staten i solen har funnits väldigt länge då, och har så att säga fått luft under vingarna med hjälp av de här osynliga kompanierna och så vidare. Mm. Ja, men då är det ju jättestor risk att den här strukturen på något vis lever kvar fortfarande. Alltså. Det är det faktiskt. Ja. Sådana strukturer har ju inte ens att deklarera sin närvaro. På en sån här. Nej, men precis. Alltså. EU har enats som stödpaket till Ukraina nu. Alltså. Och gick på en timme. Ja. Det har varit en jävla och så ska massa. De på nya robotar med. Också. Från Sverige, från Sabia. Som USA inte ens har själva ännu. Men det är ju konstigt. Ja, men jag läste några artiklar och verkar som att lite kymmer med de där robotarna. Ja, och skjuta från marken. Ja, men då får vi beställa plan. De får låna plan. Nu har de ju pengar i alla fall. Ja, precis. Och jag trodde Wallenberg säger nej till 50. Nej, det sälja plan heller. För 50 miljarder. Det är klart. Det är klart att de gör det. Ja, men det kan bli spännande. Ja, och man ska bli bra optik också. Det ska det ju. Att EU samlade. Eller bra, men det måste ju bli så enkelt så fan till och med majoriteten av svenskar kan förstå vad ni de ser. Mm. Så då får det inte vara allt för jävla man ser. Så amerikanerna betalar då de här robotarna då. Mm. Ja. Och EU godkänner 50 miljarder. Mm. Ja. Euro. Och euro, ja. Mm. Det är alltså 500 miljarder som man ska. Ja. Och då så får samma firma, alla pengarna i slutändan. Liksom. Vem kan klaga? Det är tydligt. Ja, it's winning. Alla blir nöjda och glada. Ja. Ja, Europas mäktigaste finansfamilj, affärsfamilj, sa de där i den här artikeln också. Ja. Och Europa är inte världens minsta ekonomi. Nej, det är världens största ekonomi. Ja, det är till och med så. Så Ryssland har vuxit i kapp. Nej. Okay. Nej. Men de är på gång. Ja, det är lite speciellt alltså. Jo då. Sen kommer det ännu mer speciellt. Ja. Nu står det Express. Och det står så här. Att räntan tillåts styra våra liv är inte klokt. Det är en bra ingång om man vill prata lite ackumulerad räntekostnadstillväxt för folk. Ja. Eller tillväxtkrav och sådana saker. Ja. Nu står det i Expressen alltså. Ja. Och jag kan ju bara hålla med att räntan tillåts styra våra liv. Det är inte klokt. Räntan dränerar våra konton. Va? Kylskåp och reskassor. Ja, det är sant. Det gör det. Jag vet inte hur det ser ut när grejerna hoppar ur kylskåpet för räntan. Ja, men har du aldrig sett när räntan slunkit förbi vad tomt det är i kylskåpet efteråt? Det händer fan varje, runt mitten varje månad. Ja. Kommer räntan på besök sen i kylskåpet? Ja, ja. Om räntans framtid vet vi samtidigt väldigt lite. Nej. Är det någonting vars framtid du kan räkna ut så är det räntan. Det bygger på det. Ja, den är istället en högst levande gissningslek. Ja. Där du är medspelare och även målvakt. Längre fram blir den billigare, tack och lov. Som sagt, det där är en bra öppning för att prata monetärmekanik med folk. Ja. Men då gäller det fan att man kan lite grann. Men när det finns i Expressen så att säga, ja, då är det ju som det är. Det är det. Och sen också sen står det då, du är medspelare och så är du. Men då kanske det är bra att veta något om det. Om du är med och spelar i ett spel, är det inte bra att känna till reglerna lite grann? Ja. Något. Så, det kan det ju vara. Ja, om inte annat så får du inte bryta mot någon som åker i fängelse. Ja. Jag vet inte hur jag gjorde bort mig, vet du. Titta, vad har du nu lyckats med? Ja, jag var tvungen att ta ett troll liksom. Mm-hmm. Jag blev
blir helt deprimerad. Ja, du har haft lite attacker och såna här bottråd. Ja, de är väldigt posta, tragiska ja, alltså tycker jag. Posta telegramlänkar. Ja, och sådär alltså. Ja. Ja, envisa tycker de är också. Ja, men jag vet inte varför man kan be alla om hjälp. Alltså när jag ser dem, jag brukar alltid ta en av dem och så anmäler jag kommentaren och sen så blockerar jag profilen. Men många gör det så. Ja. Kanske det händer någonting, jag vet inte. Ja, de där är ju lite otyg skulle man kunna säga. Faktiskt. Faktiskt, sådär. Mm. Men det visar sig nu att det verkar precis som att Meta och Zuckerberg och det här. De är ju rätt mycket, eller så Facebook är ju rätt mycket större än vad de andra grejerna är. Mm. Sådär, så att det... De är ju ändå tidigast, ja. Det var ju liksom... Och nu har man tänkt på det alltså, ungefär som man tänkte på att man måste nog ha de här religionerna också med sig. Man kan inte låta det liksom ja, gå vind för våg. Alltså. Nej, religioner och ja, plattformar. Ja. Naturligtvis, ja. Utan det kommer det inte. Och kontrollera oppositionen har ju aldrig varit fel, det förstod ju redan de gamla grekerna. Grekisk rakborste ut i sin hatt. Då har vi fram våra bågar och stormat Troja från insidan by natt, sa Karl Gerhard en gång. Ja. Expo säger att de vill döda svenska politiker och säger det helt öppet. Dessutom det handlar om Bergmark och Rönne och Bejerstrand och knapptryckarna. Ja, sådär. Så säger Expo. Ja. Och visst, de uttrycker sig kanske så ibland emellan, men det gör man också så. Ja. Men det är ju inte så att de sitter verkligen och, jag har inte lyssnat igen, men det ska jag inte säga så. Men jag tror inte de sitter och hetsar och planerar. Men man får vara lite försiktig med vad man säger också. Mm. Faktiskt. Ja. Men det är klart att man är, ja, vad ska man säga, hänvisad till ett publiksegment som ja, man kanske inte helst vill hålla på med. Och sådär. Mm. Då kan det ju bli lite ja, vad ska man säga? Kärt. Ja, men hörni, det var väl någon av dem som hade någon, pratade om han, vad heter han? Ja, han heter Fritjof. Ja. Mm. Det är jag. Ja. Och den har det blir ju då... Ja, sådär va. En sån som Fritjof, den ska man bara låta vara fri alltså. Han får köra sitt race. Mm. Jag är glad om jag slipper kontakt. Ja, sådär alltså. Mm. En glada är en invasiv fågel från trakterna av Davos som tillhör släkten optikbildningstralljök. Ja, det kan man fan säga. Mm. Ja, visst. Så kan jaha, det. Svenska robotar från Saab till Ukraina alltså. Precisionsrobotar. Ja, fy fan. Det är ju speciellt så robot alltså. Världsvika. Uppgifter Saab tillverkade precisionsrobotar i Ukraina. Alltså... Och ja, det är så nya att inte ens USAs egen armé har dem i sin vapenarsenal, uppdaterade GLSDB. Ja, mindre precisionsrobotar levereras till Ukraina idag. Och det är svenska Saab tillsammans med Boeing då som står för tillverkningen. Det är fyra anonyma källor som för tidningen Politico avslöjat att den nya leveransen är på väg till Ukraina. Ja, Ground Launched Small Diameter Bombs, eller GLSDB, har en räckvidd på nästan 15 mil. Den förväntas få en betydande kapacitet för Ukraina, säger en av de amerikanska tjänstemännen. Och den bara krossar alla S-400 och 500-system bara sådär. Mm. Nästa vecka kommer Ryssland utplånas från planeten. Ja, så är det. Mm. Han lägger till att det ger dem djupare anfallsförmåga som de inte har haft. Det kompletterar deras långväga eldarsenal. Men allting kompletterar det, ja. De har inget kvar.
Vapnet som utvecklas gemensamt av Boeing och Saab består av en 113 kilo tung precisionsstyrd robot som avfyras från marken. Och det där systemet från marken igår, så där va. Men skitsamma nu då. Ja, den amerikanska militären har en liknande version av bomben som avfyras från luften. Men en som kan avfyras från en ramp på marken finns ännu inte i USAs inventering. Men först så skrev de ju att bomben finns inte, den är så ny så de har den inte ens ut. Nu har de en liknande version då. Men inte den där, den finns inte ännu. Nej. Den här den på rampen. Nej. Så de här som man har fått nu, de kan bara skjutas från plan. Ja, verkar så. Ja. Enligt uppgiftslämnare till politiker har det varit viktigt för USA att Ukraina ska få tillgång till de precisionsstyrda robotarna så fort som möjligt. Och de kan nu snart vara på plats alltså. Ja, det är konstigt. Som sagt, nästa vecka försvinner Ryssland från planetens yta. Så blir det. Ja, konstigt alltså. Och den slovakiska premiärministern Fico tjänar utredning av covid-cirkusen och alla vacciner efter Australien alltså. Australien börjar Slovakien för läkaren. Ja, han anklagar tidigare regeringar för att prioritera läkemedelsindustrins intressen framför allmänhetens. Jävla konspirationsteori. Ja, det tycker jag verkar fräckt. Jävla fräckt. Ja, alltså. Faktiskt, det blir nog fängelse. Ja. Ja, det har du rätt. Jävla alltså. Anklagelse. Ja. Så skulle han det vara. Faktiskt. Det var en båt i som... Det var en båt. Båtarna försvinner här på något vis av någon jävla anledning. Ja. Är det, ja, jag trodde det var den först. Där skulle jag in den. Men Det verkar ju inte populärt alltså. Det var ju den expo-grejen. Men jag trodde först det var den. Men nej, de där båtarna gick inte med. Ja. Urania. Det är mycket som pekar in då på något vis nu i det här. Och konkurserna ökar i januari och kreditupplysningsföretagen räknar med att trenden kommer att hålla i sig. Tänk att det går verkligen precis som realekonomin dräneras på likviditet. Men det har ingenting med mot den mekanik att göra. Det finns ingen ackumulerad ränta. Nej, det finns ingen tillväxtkrav. Nej. Våra pengar är inte ränteplassade krediter. Nej. Nej, men du har ju rätt där. Ja, alltså. Ja, jag har alltid rätt. Herregud. Ja. Nej, jag vet inte vad man ska säga. Oerhört förvånande naturligtvis att det blir konkurser så här i sluttampen på ett skuldmättat valutafinansiellt system. Ja. Här har vi Nelson då. Och en del av båtarna funkar i alla fall. Jag vet inte fan vad det beror på. Ja. Naval history, navalhistoria, verkar inte surra så mycket. Men Ships of the World verkar lite tvärare. Jag kanske inte tänkte man ska dela det då kanske. Utan det ska inte hålla på snabba på. Och vi har ju kört... Men i så fall kan de ju fan skicka signaler. Ja, men eller hur? Fan, tror man är dum i huvudet eller? Och poängen är ju alltså, på de här bilderna finns det båtar, de har alltid ett namn, det kan vara en klass på dem, eller en person som de är döpta efter. Och om vi tar då Horatio Nelson till exempel, här finns det en bild på då, ja, HMS Nelson och, eller HMS Nelson, HMS Rodney. Och ja, vad ska vi säga? Och HMS Revenge också. Hämnden verkar inte bli så fruktansvärt från det brittiska imperiet, om man uttrycker som lite man kan vara lite syrlig att säga så också. Ja, men i alla fall, den här viceamiral Horatio Nelson, first viscount av, ja, eller första hertig av Bronte då. Det var en brittisk flaggofficer, alltså en generalsperson, amiralsperson. I Royal Navy, hans inspirerade ledarskap, grepp om strategi och okonventionella taktik ledde till ett antal avgörande brittiska sjösegrar under franska revolutionen, som Conny var inne på alldeles nyss. Alltså. Mm. Så det här sitter alltid ihop liksom, med de här jävla båtarna. Då. Ja. Ja, det är liksom någon som har tänkt till här då. Mm.
Och ja, hans seger den 21 oktober 1805 vid slaget vid Trafalgar ledde till brittisk sjööverlägsenhet i över ytterligare ett århundrade och därefter alltså. Och när alltså föddes i en måttligt välmående familjen i Norfolk och gick med i flottan genom inflytande från sin farbror Maurice Suckling och så vidare hit och dit. Och han utvecklade ett rykte om personlig tapperhet och ett fast grepp om taktik med ledeperioder av sjukdom och arbetslöshet efter beslutet av det amerikanska, efter slutet av det amerikanska frihetskriget. Och ja, det är liksom, alltså, det är inte så man kan skita i den här liran alltså. Nej. Och när det kommer en sån där båt, då är meningen att man ska man slå upp det där och så ska man koppla ihop det där med det som händer idag och de här grejerna som vi sitter och berättar om i övrigt. Jag kan läsa in sig lite grann. Det där, det är liksom inte helt fel alltså. Och vad ska man säga? Sen står det så 1801 sändes Nilsson till Östersjön och besegrade det neutrala Danmark i slaget vid Köpenhamn. Det kan inte vara svårt. Ja, han beordrade blockaden av de franska och spanska flottorna vid Toulon och deras flykt jagar han dem till Västindien och tillbaka, men misslyckades med att föra dem till strid. Ja, och han har alltså varit jätte om så kring sig den här liran alltså. Och det här bör man alltså känna till. Och det finns det en sån här vad ska man säga, romanserie då. Det handlar om Hornblower istället, heter han. Man heter Horatio Hornblower. Det är lite samma tema på det här då. Steady as she goes, Mr. Bush då. Säger han till styrman och sådär. Det är så klassiskt. Ja. Jo, men att han är en, jag menar, han stod ju ändå staty på Trafalgar Square liksom. Så ja, han, precis. Och det kom en rysk båt seglande förbi i flödet också. Och det var en Kirov. Och när man slår Kirov så finns det naturligtvis inte bara den där ryska båten som heter Kirov. Där det fanns en Sergej Mironovich Kirov, född Kostrikov. Och han levde mellan 1886 och 1934. Var en rysk och sovjetisk politiker, bolsjevik och revolutionär. Och Kirov var en tidig revolutionär i det ryska imperiet och medlem av den bolsjevikiska fraktionen av det ryska socialdemokratiska arbetarpartiet. Kirov blev en gammal bolsjevik och personlig vän med Josef Stalin och steg genom Sovjetunionens kommunistiska parti till att bli partiledare i Leningrad och medlem av politbyrån. Den första december 1934 sköts och dödades Kirov av Leonid Nikolajev på hans kontor i Smolonskinstitutet av okänd anledning. Nikolajev och flera misstänkta medbrottslingar dömdes i en skenrättegång och avrättades mindre än 30 dagar senare. Kirovs död användes senare som förevändning för Stalins upptrappning av det politiska förtrycket i Sovjetunionen, har man ju sagt i alla fall att det är så. Men det här kan man alltså garantera då att det finns fler sidor på det här myntet alltså. Och händelserna under den stora utrensningen med medverkan som en vanlig anklagelse för de fördömda i Moskvarättegångarna. Mordet på Kirov är fortfarande kontroversiellt och olöst med varierande teorier om omständigheterna kring hans död. Och det finns ju hur mycket som helst att läsa om det här. Och det är bra om man känner till att de här människorna har existerat. Så då kan man veta att det fanns en stor båt också. Sådär. Och där har man ju gjort en symbolverkan i det här någonstans. För att det ska liksom inte glömmas bort. Måste kommas ihåg alltså. På det viset. Och på tal om måste kommas ihåg. Statsminister Ulf Kristersson deltar i extra insatt EU-toppmöte, ja. Ja, igår. Vad kom det ut av det där? Det såg vi inget av. Nej, jag har inte sett något. Inte jag heller. I alla fall faktiskt. Jag har inte gjort. Ja, konstigt. Ja. Ja, jättemärkligt alltså. Och det här med att ukrainarna sköt ner ett plan med ryska krigsfångar. Nej, inte ryska. Nej, det var ukrainska krigsfångar. Det var ett ryskt plan med ukrainska krigsfångar. Det var som på väg till en fångutväxling tydligen när laget skulle ha dit hem till slut.
De verkar inte vilja ha haft hem dem där. Antingen var det ett misstag eller så ville de ta hem dem. Mm. Ja, mm. Vad hade de att berätta, tror du? Ja, jag tror ingenting om det, jag vet inte. Men det måste vara antingen var det ett misstag eller så ville de ta hem. Det måste ju vara någonting som rör den här konflikten i alla fall. Det kan man ju tycka att det borde det nästan. Ja. Ja. Fan, det finns ju mer skit i Ukraina, så fan vet vad det kan vara. Ja, som sagt. Mm. Som sagt, Sundsvalls museum där kan vi slå ett slag för. Mm. Ja, just den utställningen. Och så kom det en som hette Nagato här. Och det var väl någonting med Japan och det här avtal efter första världskriget, va? Och man fick inte göra båtarna större än en viss... Ja, det var någon med det. Längder och artilleriet fick inte och så vidare. Men det där brutna mot alltihop till slut, tror jag. Ja, de gjorde ju det. Mm. Och så var det med de här med den här jävla luftvärnet, va? Mm. Luftvärnskanonerna. Mm. Prestandan på dem som var så konstiga. De verkade precis som hade fått en svensk boost. Modell. Ja, ja, precis. De boostade, lite blågult boostade. Ja, ja, precis. Ja. Och atomforskningen också var något lurt med det här. Mm. Det var väl tysk och japansk atomforskning som började april samma år. Då, så. Ja. Och ingen sa åt då svenskarna att de inte fick sälja tungvatten till de här. Mm. Vilken tur att svenskarna hade sånt till salu, för det fanns ju inte överallt i världen. Nej, just lagom när forskningen kommer igång. Ja, precis. Jävla råd, helt enkelt. Det gäller att vara på rätt plats i rätt tid. Ja. Ja, jävligt konstigt alltså. Den här läckta datan i de här konstiga, vad man ska säga, vad heter det? Tieto Teiko eller något sånt där, Teiko Every eller något sånt där. Den här datahackerattacken som är nu. Ja. Och den jag tycker det är väldigt tyst om den också. Ja. Det verkar som att anmälda tiotusentals personuppgifter kan ha läckt ut i samband med cyberattacken för snart 2 veckor sedan. De här cyberattackerna, var inte det någonting, alltså när som angrepp betraktade, är inte det motsvarande militärt angrepp på något vis? Det är klart att det är. Ja. Absolut. Om det moderna kriget i 80% bygger på informationshantering, så måste man väl ändå säga att man angriper 80%-delen då, så kan man inte kalla det för en ringa förseelse bara? Nej, det är nej. Det är ju trots allt en betydande del av det. Så är det ju. Ja. Och sen så fort jag hör det här liksom med cyberattack och allt sånt där. Jag tänker direkt på en artikel jag läste en gång som heter The Swedish Kings of Cyber War. Ja. Och sen så... Som behöver... Nej, sen är det inte mycket kvar att fundera. Sen var det inte mycket. Men det här med cyberattacker och grejer. Ja. Men vill man så kan man ju. Man kan ju dra vidare till Snowden och allting. Ja. Så saker. Putin är besatt av 50-kolonnare. Ja. Martin Krag. HBQT-Martin. Martin Krag är besatt av idioti. Ja, han är så besatt som man undrar om man inte... Ja. Ja, vet om han skådespelar alltså. För det är riktigt dumt alltså. Ja. Ja. Härom veckan hade det gått 100 år sedan den sovjetiske revolutionären Vladimir Lenin avled. Vi var inne på honom med Kirov där alldeles nyss. Ja. Den regering som kom till makten 17 och som man under några år ledde, hade fört en omfattande politisk terror mot motståndare och oliktänkande. Under hans efterträdare Josef Stalin skulle förtrycket enbart öka. Fiender i Sovjetmakten ansågs gömma sig på alla möjliga nivåer av samhället. Jaha, ja, men säger ni det så? Vet ju inte jag alltså. Ja. Nej, man kan säga att det är den svenska versionen och det var där borta. Ja, men så alltså. Ja. Sin personliga diktatur till trots uppdagade Stalin ständigt nya konspirationer. Den som motsatte sig, eller påstods motsätta sig, den förda politiken kunde enkelt peka ut som folkfiende.
Och när vi läste det här om Kiro så var det ju väldigt märkligt det här alltså. Så kan inte, Krag kan inte ha liksom... Läs mycket om Kiro. Nej, han verkar ha läst väldigt lite om Kiro. Och ändå är det bara en wikisidia som man, vem som helst får upp direkt liksom. Verkligen konstigt alltså. Mm. Ja. Fiender ansågs i sin tur ha olika skepnader. Trotskister, mensjeviker, vitgardister, hemliga representanter för brittiska storkapitalet. Ingenting lämnades hos slumpen. Arkivdokument som blev tillgängliga på 90-talet visar hur Stalin personligen identifierar alla komplotter och därtill styrde sin säkerhetstjänst för att uppnå ett önskvärt resultat. Ja, det var ju jättekonstigt alltså. Utvecklingen var ingen anomali. En särigen aspekt av sovjetisk rättspraxis var att det inte enbart straffade verkliga fiender till makten utan därvid också potentiella fiender som sålunda inte själva visste att de var fiender. Politikens rent instrumentella syfte var att säkra kommunistpartiets ohotade makt. Först med Stalins död 53 skulle förtrycket komma att bedarra om än inte försvinna helt. Och kalla kriget var igång. Kalla kriget var ju igång så, men då fick det verkligen fart. Då fick alltså. Det absolut fart. Ja. Nygamla vindar blåser genom Kremsborg. Går den 10 januari förbjöds en tidigare okänd men lika fullt samhällsstörtande organisation. Den så kallade internationella HBQ. Nej, det heter ju inte så. Det heter HBTQ. HBTQL. Ja, kantarell. Ja. Ja, i alla fall. Sexuella bokstavskombinationer. Ja, ja, precis. Mm. Det enda kruxet, någon sån rörelse existerar inte. Det är ungefär som QAnon, som inte heller existerar. Mm. Vad som i praktiken förklaras extremistiskt är sålunda nu klassificerat som en potentiellt kriminell handling. I alla handlingar och yttringar som av ryska myndigheter kan finnas misshagliga alltså. Ja, ja men så kan det väl vara. Man kan ju bli antisemit och man kan bli förintelseförnekare och... Om man inte passar sig, ja. Ja, vem är som sitter på domarbänken? Vem avgör vem som är vård? Ja, på vilken grund? Jag har erfarenhet av det. Ja, det vet jag. Ja, ja. Faktiskt. Jag har råkat ut lite för det själv också. Så. Ja, du har ju till och med blivit... Skrek hon inte nazist åt dig också? Gudrun Schyman? Nej, fan det gjorde hon inte. Nej, hon väste bara att hon aldrig skulle ta tag i den frågan. Nej. Med skuldmättan. Nej, nazist. Ja, återigen, det rör sig om en påstått västlig komplott. Det ryska justitieministeriet har förtydligat att den internationella HBTQ-rörelsen utgör ett led i en amerikansk kampanj för att hota Rysslands demografiska situation och vidare att rörelsen underminerar landets tusenåriga traditioner och dess traditionella familjevärderingar. En undersökning av oberoende ryska nyhetsmedier kunde visa hur flera av justitieministeriets resonemang hämtas från den högerextrema miljön, däribland den konspirationsteoretiskt drivna hemsidan Savtra. Har du tittat på den någon gång? Inte jag heller. Ja. Ja. Angreppen måste betraktas i sitt vidare sammanhang. Sexuella minoriteter har i över ett årtionde utmålats i rysk propaganda som femte kolonnare avvikar från landets traditionella värderingar. President Vladimir Putins uttalande om att ryska soldater i Ukraina strider mot Satan. Utrikesminister Sergej Lavrovs retorik om att barn i väst får lära sig att Jesus var bisexuell. Allt detta är ett led i ett statligt sanktionerat kulturkrig. Det finns ingen anledning att förminska betydelsen av den hatretorik som vuxit i intensitet sedan Rysslands invasion av Ukraina. Homofobin har blivit en aspekt av maktens algoritm. Attackerna handlar om att skapa en syndabock. Ett försök att avleda det politiska ansvaret för Kremls alla misslyckanden.
I december genomfördes räder mot flera klubbar och barer. Tidigare fristäder för ryska HBTQ-grupper. Vittnesmål talar om ökade trakasserier samt avskedanden och hot om vräkningar. Föräldrar i samkönade relationer riskerar att förlora vårdnaden om sina barn. Ja. I vad som kan ses som ett lackmustest för all högre utbildning har den ryska vetenskapsakademins institut för filosofi satts under tryck. På en presskonferens nyligen arrangerad av statliga nyhetsbyrån ITAR, anklagades institutet forskare för att utgöra en cancersvulst och den sista fristaden för skurkar, förrädare, utländska agenter och russofober. Dessa opatriotiska människor förklarades det måste bli föremål för verklig avnazifiering. Ett uttryck explicit härlett ur Kremls krigsretorik. Ja, vet inte. Kan det vara så att man upplever att HBTQ-rörelsen emanerar ur RFSL-rörelsen? Om man inte gör det så har man inte fattat något. Mm. Och det kanske ryssarna också har upptäckt. Det skulle kunna vara så. Ja. De kanske har upptäckt skallmätningen, Herman Lundborg, rasbiologin. Högst troligt. Ja. De kanske förstod att det här kanske satt ihop med Kaiser Wilhelm Institutet och Ernst Rudin. Ja, den kopplingen var nog inte, den kopplingen var nog inte så att de kunde göra det. Ja, jag vet inte, som man skulle här kunde man ju säga liksom, ja. Det verkar ju precis som att han har dåligt samvete, Krag, alltså. Känner han till det här, var allt det här, all den här skiten kommer ifrån? Gör han det så är det ingen behaglig sits han har nu när han får skriva sånt här. Nej. Sen blir ju fan jag läser sånt här. Så. Ja, men då, vad ska vi säga? Atombomber. Ja. Kan säga skuldmättnad. Ja. Och han vill prata HBTQ. Ja. Jävla idiot. Ja, kampanjens direkta mål förefara var att utrensa vissa specifikt namngivna personer, forskare i mer eller mindre ledande ställning. Dess indirekta mål är emellertid viktigare, som han känner till, alltså som Krems indirekta mål. De känner han till. Ja, alltså. Att inskärpa på alla nivåer av universitetsvärlden att medarbetarnas lojalitet när som helst kan ifrågasättas. Ja. Skulle det vara något roligt? Ja, om någon håller på med övergrepp mot barn. Ja. Ska inte det ifrågasättas? Nej, jag vet inte vad han menar. Nej, jävla idiot. Det är en riktig jävla dumma artikel. Alltså. Ja. Att tiga eller förbli politiskt neutral är inte längre något alternativ. Människor på olika befattningar avkrävs nu öppen lojalitet. Ja. Växelverkan mellan landets auktoritära utveckling och dess aggressiva utrikespolitik är en självförstärkande spiral. Föga förvånande presenterat på samma presskonferens en alternativ och ideologiskt mer renlärig färdplan. All rysk vetenskap, menade en deltagare med rötter i Ryssland, ultrakonservativa politiska miljö, måste hädanefter bedrivas i enlighet med Putins dekret om spirituella och moraliska värderingar. Ja. Är det en dålig idé då, eller? Moralfilosofi är något fel på det, eller? Ja, Krag, han verkar ju ha en moralfilosofi som i och för sig är anmärkningsvärd, men det inte till det smickrande i alla fall. Nej. Det verkar ju konstigt, alltså. Ja. Men vi kan köra på rent svenskt, och vi skiter, vi går på penningen bara. Ja. Vi kör det numerära. Och så hamnar vi där vi är. Mm. Medarbetare på institutet för filosofi visste han att berätta är nämligen HBTQ-propagandister besatta av att underminera grunderna för äktenskapets relationer.
jag säger vad man vill, men det är de människorna som är de främsta förespråkarna för kärnfamiljen. Det kan man ju... Nej, det kan man inte säga. Nej, så, nej, men, nej. Men så alltså. That's it bara. Ja, men det är därför kärnfamiljen är inte så modern längre. Det spelar ingen roll, den här moderna. Ja, och vi kanske skulle lära oss att ja, kommunicera lite bättre sådär. Och kanske, ja, relationer är viktiga på något vis. De har en viss roll i en människas liv. Men Krag, han kanske vill bli ensam kvar på jorden med alla materiella tillgångar. Skulle man kunna tro. Ja. Faktiskt. Ja. Och det är klart att, ja. Men det är ju det, alltså, som du säger, relationer är fan viktigt. Alltså, vi har alla relationer med allt och alla, så alltså, enskilda relationer, så är det. Och alla relationer är tvåvägar. Mm. Och man kan bara ansvara för sin egen del. Du kan aldrig ansvara för 100% av en relation. Du kan bara ansvara för din egen del av den relationen. Mm. Det finns inget annat att utveckla. Sluta försöka utveckla din partner. Utveckla dig själv istället. Ja. Insisterande på ideologisk konformist, ett eko av landets mörkaste förflutna. Det fanns, noterade Stalin 1930, enbart en politisk linje, att krossa de aktiva sabotörerna. Man skulle kunna tolka det som att Stalin kände till den djupa staten och särskiljer de neutrala och rekryterar det som var lojala. Ja. Även den gången stod landets vetenskapsakademi i skottgluggen. Hundratals forskare och medarbetare fängslades och avrättades. Landet förmådde aldrig reparera skadan. Ingen livfull föreställningsförmåga fordras för att se vilken verkshöjd en vetenskap baserad på Putins dekret kommer att uppnå. Ja, jag vet inte vad vi ska kalla de här jävla stackarna. Alltså. Ja, oavsett vad som sker härnäst är signalen tydlig. Akademin förväntas leverera det ideologiska stöd som Kreml behöver för sitt krig mot Ukraina. Ja, men liksom Stalin talade om klassfiender och marxism-leninism som ledande ideologi är Putin besatt av femte kolonner av traditionella värderingar. Det är maktens primat. Återigen utsätts människor för politisk förföljelse på basis av vilka de är eller påstås vara. Snarare än för vad de har gjort. Det samma... du är alltså, du är bög. Inte böga någonting man gör. Och heterosexuella så också. Det är väl något man gör, det är väl ingenting man är. Man är väl för fan inte sin sexualitet. Det är någonting man gör. Ja. Sen är man någonting när man gör den. Förhoppningsvis kåt. Ja. Annars blir det vad jävla hjärndröm. Ja. Martin Krag är biträdande chef för Centrum för Östeuropa studier och eller vid Utrikespolitiska institutet och docent vid Institutet för Ryssland och Eurasienstudier vid Uppsala universitet. Jag vet inte. Martin Krake. Ja, men lite så alltså. Mm. Stackars Krake. Ja, och Jakob Wallenberg lämnar ABBs styrelse. Ja, ja, och där åkte en båt till åt helvete. Och sen kommer den här då som vi hade upp i general Belgrano. Och hon var ju alltså med då vid Evita Perón eller på sämmen. Ja, nej, Argentina. Argentina, ja, precis. Ja. Sluta grina Argentina. Ja, precis. Och sen blev hon sänkt där vid Falklandskriget. Ja, och stod för hälften av förlusten i människoliv, mer eller mindre. Ja, just det, precis. Och det här var ju speciellt, hon var egentligen amerikansk här från början. Hon var ju det, ja. Mm. Och sen var det ju där med Argentina. Och så var det Hagelin. Mm. Och det var den största köttproducenten, han hette också Hagelin. Och han hade en dotter som hette Dagmar som blev kidnappad. Mm. Och det var en militär som stod för den här kidnappningen. Och han var inblandad i det här Falklandskriget. Han var dessutom inblandad med den här kryptografhistorien. Han var chiffermilitär, ja. Ja. Det var en konstig story. Ja, det där är dudda. Ja, det finns nog mer i den. Ja. Det gör det nog. Don't cry for me, Argentina, liksom. Sluta grina, Argentina. Ja. Och det drog han på en... Alfredo Astizia. Ja. Det drog han på en rejäl opinionsinsats. Ja, och som ni märker när ni börjar grotta i de här grejerna så blir det liksom ganska snabbt någonting
större, någonting annorlunda, någonting som sitter ihop med annat. Det blir snabbt kött på benen, ja. Ja, det blir ju det. Och den här Alfredo Astiz kan ju vara värt att läsa lite om, kanske. Mm. Sydamerika överlag är ju värt att hålla på med de här sakerna faktiskt. För det, ja, det har verkligen varit en jävla investofilial alltså. Ja, ja. Med hela jävla skit. Och länge alltså. Vi har haft Sydamerika-linjer. Rederier, vet du. Salén och Jonsson och bror allihop gick på Sydamerika. Där har du. Och som sagt var Colombia som är känt för sitt kaffe. Där etableras alltså Ericsson i slutet på 1800-talet. De har varit där ett tag. Och colombianska kaffebönor. Och jävla just invigtullen. Ja, vi får se. Och dessutom tullarna nu runt, eller hamnarna runt om i Europa tänker bilda kartell. Exakt. Sverige och Frankrike fördjupar försvarssamarbete, säger man här då, när makaroner så här. Fint. Det går bra. Frankrike också, det var ju mycket med Niger där. Ja. Vi säljer till och med skrotbilar till Niger. Ja, som fan också. Vet jag. Och sen har vi det där med uran och sånt. Ja, det fanns ju i Niger det också. Ja. Och finns det uran så finns det nog en svensk någonstans i bakgrunden. Ja, Atlas Copco min. Någon gammal jävla borrkrona kan de. Ja, visst. Det är också. Och det är möjligt att både om vi B och Ericsson nu då också. Fan. Det är inte omöjligt, nej. Ja. Faktiskt. Det är ju lite så här. Vad händer om man slår ihop alla försvarsindustrier i en enda? Och en enda försvarsallians. Då finns det ju inga fiender. Nej, då får vi bara skjuta asteroider eller någonting. Ja, nej, därför går ju aldrig. Så vi måste ha minst två vapen. Leverantörer och två block. Okej, han räknar snabbt ut. Om man lägger ihop allt kan man lägga ner hela skiten med ett enda pennsträcke. Kommer man på att det behöver vi inte ha det. Nej, det är ju faktiskt. Det är bra tänkt. Månen krymper kan stoppa NASAs planer. Jag vet inte fan. Nej, jag vet inte heller. Jag tänker inte titta och prata om månen. Och nu tror forskarna att förändringarna i den här krympningen kan orsaka svåra månbävningar. Ja, det vore ju konstigt med jordbävningar där, kan man tycka. Men det är ju också, men det är ju knivet, vad fan, jordbävningar har inte hindrat människor att bosätta sig i sådana områden. Varför skulle månbävningar hindra? Nej, jag vet inte. Och Saudi går med i BRICS. Jajamän. Men är inte de oroliga nu, amerikanerna då, för att deras innehav av amerikanska statsobligationer ska komma upp i dagen? Biden kanske är det, men jag tror inte Trump är lika orolig om det som så. Men det är ju inte bara Saudiarabien, det är flera. Men däremot inte Argentina. De var på gång också in, men de gick inte med. Men det var lite andra länder, jag kommer inte ihåg dem nu på. Men det är Saudiarabien. Men det är väl lite grann som du sa just, tror jag. Att man ska nog inte underskatta hur djupt det sitter. För de här militärkupperna, det var ju liksom rätt blodiga historier med barnhandel. Ja. Vad fan om det gjorde. Det var många perversa typer som fick utlopp för sina lustar under de tiden. Helt säkert. Ja. Faktiskt. Ormen, stormen Ingung. Ingun. Blåste på Ingun. Ja, det var ju här en dag. Jag vet inte, han har blåst över nu, eller? Ja, det tror jag. Faktiskt. Jag vet inte. Att höja priser är ett svek mot Sverige. Företagens girighet kan sätta stopp för räntesänkning. Ja. Och vad ska vi säga, det här med inflation och prishöjningar. Folk borde faktiskt lära sig. Nu får de fan med mig. För det är inte som så att media inte matar på här som med små tankeväckande saker. Nej, det är alltså förstoppat. Och Donald Trump nomineras till Nobels fredspris. Det är andra gången han blev nominerad till Nobels pris. Den här gången förra gången var för Restjugoslavien. Men den här gången är ju för Abrahamsakorden då. Någon freds. Stalltipset är väl att han skapar fred, och sen är det inte så mycket diskussion. Sen är det ytterligt tveksamt om Nobelpriset ska finnas kvar, om vi säger så. Det är så kan vi säga. Vi kan också säga att de som har fått innan, de kommer nog ombörja. Ja, kära vänner. Med det så
till önskar vi en trevlig helg. Det gör vi. Mm. Och tacka. Eller hur? Absolut att vi gör alltså. Tack för att ni finns. Ja, ni är fantastiska. Och tack för att ni betalar min tågbiljett upp och ner hit. Mm. Ja, men alltså sådana små grejer gör otroligt mycket. Ja, det här är fantastiskt. Det måste man säga. Och nästa vecka är ny vecka. Det är det. Då ska vi prata om Ukraina. Ja. Och Gaza. Ja, ja. Och Kina. Och, ja. Skuldmättnad. Det kommer inte så mycket nytt nästa vecka. Det tror jag faktiskt inte. Nej. Det blir mycket av samma, men lite mer intensivt. Ja, men typ så. Det, ja, det. Jag tror att det är tid för det här nu alltså. Det känns så. Det måste jag säga, jag tycker. Och med det så önskar vi er en trevlig helg i alla fall. Så hörs vi på måndag som senast. Ja. Ha det bäst.